tal. Och efter det så kommer ett paket med jämtbyggdrag. Jag tycker att jag tittar bara med en halv alltså. Ja. Och det gör man med de här större och tyngre flygplanen. Annars som sagt så vill man gärna... Skolan. Mina planer på skolan är att rycka in i Lund vid Värnplikten då. Förhoppningsvis här på F17 då och få jobba inom flyget här. Och jag tänker på alla... Ali. Spännande. Bredvid oss här nu så har vi... Och vad var det som fick dig att söka dig från den tekniska egentligen? Ja, det är alltså allmänt tekniskt intresse som börjar bilar, flygplan, släkt som har varit tekniker och så. Att jag har gått i familjen kan man säga. Det känns som att de har använt tekniskt intresse. Och nästa kund. Det var just uppdragsspecialist. Uppdragsspecialist? Ja, det låter som att man gör uppdrag nästan, men vad betyder det? Det är lite samma sak som Robert där. Sitter med i kabinen och så du satt sig. Normalt sett gör man inte det. Det går så pass nära man har också datorer på hotellet. Ja. Och det här är inte flygplan som taxar och parkerar på vattnet. Men fotonerna är bara till för att agera uppplockare av vattnet. Säkerhet och beredskap, ja. Nu kommer de in här och satte igång sirenen för att varna eventuella människor på marken. Och då är det möjligt att de fäller nu också för att spara lite tid. Ja. Och jag förstår kommunerna, men jag tycker det är synd att Sverige hanterar en infrastrukturell resurs som våra flygplatser på det sätt som sker idag. Men det är åka så mycket. Vi ser här när vi landar det här stora schabraket. Alltså det måste ju kännas lite konstigt att sitta så högt upp. Ja, bara klättra upp till cockpit är ju ett företag i sig. Ja. Det är många avsatser att kliva på. Men de fixar det riktigt snyggt. Och de uppträder ofta parvis då och hjälper varandra att